med en vanlig klassisk svart silver. Eftersom det är så pass varmt i vattnet så försöker jag veva ganska fort också. Sista året så ligger vi största runt 4. Så gott om de här stora fiskarna längre. Fiskar, vi går ut ett rev här. Vi går ut ganska långt här. Så det... Se om det står någon här. Jag bara har. Ja, men... Men vad fan? Man får ta. Nej, jag kör här istället. Innan han satt sig fast helt där. Det här är fel sort, Magnus. Precis. Men jag hade prickar i alla fall. Grön silver ludde. Ingen öring dock, men fin gädda. Han får gå tillbaka. Om det är någonting man har lärt sig av öringfiske så är det att man ska ju aldrig ge upp. Öringkuppen i våras var ledig hela veckan innan för att fiska. Och vi hade haft kanonfiske hela veckan. Första dagen på kuppen på lördagen, såg inte en öring, inte ett hugg, ingenting. Söndagen likadan tills de två sista timmarna. Då gjorde ett vevstopp, rattade båten samtidigt och maxat fisken och det var den jag blev öringkung. Inte godkänt, men en öring efter två gäddor och släpper tillbaka den här. Vi tar några kast till den. Det är säkert fler fisk. Hans farsa kan det stå där. Det fick jag bild. Ja. Ja, den har tappat två. Är på samma plats liksom. Ja, sumpa är den först. Den ska vara mest och sumpa den där. Ja, det är någon som har fått fint hjälpa. Ja, det är det här väldigt uppåt. Thank you.
Vilken tog de på ungefär? Svart koppar. Med vit kant. Hemme naturligtvis. 40 gram. Tvåringar till Malmö, en applåd är de värda det här ruskvädret. Bra jobbat. Bra jobbat. Mycket bra. Och lite ruskigt väder som sagt, men det är ju gårdagen cup och vi är ganska vana vid det här. Det är mycket rutinerade gamla veteraner vi har här på plats, så att vi ska ta och inte behöva uppehålla det allt för mycket längre, utan vi ska dra igång med en prisutdelning här. Det är dags att presentera gårdagen cups öringkung hösten 2008. Magnus Bergström får abdikera. Det är aldrig någon som har tagit kapsen två tävlingar i rad. Så det är lite kul. Däremot så har vi väl IT-åker med två kapsar. Vi har ett team 180 som där samtliga medlemmar har varsin kaps. Kungen vinner då givetvis kapsen. De får, kommer få en fin träfisk. De kommer få, han kommer att få själv kontakta Fishmania för att få specialdesigna ett HM69-spö efter egna önskemål. Det börjar bli blött det här pappret nu. Två stycken no-name-drag utav skänkt av no-name-draget och även Eldslandet, filmen då från Svensk Fiskefilm. Dagens största öring väger 3,46 kilo. Nu kommer vi upp och få ett team till med två kepsar helt enkelt. Brorsan Thomas vann kepsen för, vad är det, 4 år sedan? Ja. Igår fick vi upp en jättefin öring som ni såg som var 4,77 kilo. Mattias Öhman är öringkung här hösten 2008. 4,77 kilo. Ungefär 1,5 kilo mer än brorsan när han fick kepsen förresten. Stort grattis, segrarna går runt upp 2008. Vi möver oss efter många års slit för att äntligen vinna Gåleöring Cup. Nu har Gåleöring Cup en tung kapp. Stort tack ska ni ha för mig när jag blir sponsorer. Not for two. When I look back, it's always.